ser som alltid man baktuskrell. Nej. Det är för endurnýtsla. Nej, det är som en skratt och teckn och på och så vet. Det var baktuskrell. Nej, man kan göra vid flögg. Så klipper man ett modell. Ja, och så lägger man det av. Då ska man bara teckna efter. Viktigaste är att det inte flyter. Man lägger det dubbelt. Så kan man köra tejsen. Smart. Då ska vi börja zigzacka. Så kör jag bara det samma vid. Ja. Så säger man bandet ju på. Så säger man att hinnorna bandas över då på seyma och styrsvärna det.